Ja, mycket mer spännande än så här kan det ju knappast bli. Per och Alexej, den här frågan kan avgöra hela tävlingen. I vilken stad ligger den spanska ridskolan? Vi kopplar bort Alexej. Per, din tur att svara. Jag svarar Wien. Och du svarar rätt. Mycket bra, Per. Över till Alexej. Per har svarat rätt. Ja. Vad svarar du på frågan, var ligger den spanska ridskolan? Mitt svar är Madrid. Ja, det skulle man kunna tro, men den ligger i Wien, Alexej. Och vi har en segrare därmed. Per har vunnit, han svarade rätt. Förlåt. En sekund. Ja. Du missuppfattat mig helt och hållet. Nej, jag hörde Madrid. Det är sant, men du hörde Madrid, men jag menade Wien. Ja, det är inte lätt att veta vad du menar när du säger Madrid. Okay. Så tror man ju att du menar Madrid faktiskt. Va? Ja, jag är ledsen, men jag menade Wien. Jag skrev Wien, det är rätt svar. Du har skrivit Wien där i pappret? Ja. Och svarar Madrid? Ja, det är bara slump. Alltså, det är fel. Och det är fel. Och du hörde rätt, men jag menade Wien. Och det är kunskapsprogram. Alltså, det är viktigt att man säger vad man menar. Och jag menade Wien. Jag är säker. Jag menade Wien, men jag menade Madrid, huvudstad Spanien. Det är inte rätt svar. Nej, just det. Och därmed har vi en segrare. Ja. Välkomna ut ur burarna. Grattis, Per. Vänta lite en stund. Blommor och check. Ja, man är... ja, det är bara att gratulera. Tack. Här kommer den största check du någonsin har fått. Vänta. Tack så mycket. Det var verkligen jämnt och det var spännande. Vi tackar naturligtvis er där hemma. Vi tackar dig, Alexej, så mycket. Och kan vi vänta lite grann, men det här är inte färdigt. Jag har inte förlorat. Ja, du svarar Madrid och då förlorade du faktiskt eftersom han svarade. Ja, men du vet att det var fel svar Madrid. Ja. Du vet att Wien är rätt och jag menade Wien. Det hjälper ju inte vad du menar utan det är det du säger. Jag växlar det. Det är riktigt svar Wien och jag menade Wien. Mm. Till och med jag såg att Per var inte säker själv. Nej, ja, men Per svarade rätt och du svarade fel och du avgjorde tävlingen. Han var inte säker. Nej, och han svarade ändå rätt. Men jag är 100% säker. Jag vet exakt var spanska ridskolan ligger. Ja. Kan du adressen? Ja, det ligger i centrum. Var ligger det? Ja, i centrum. Det är centralt i Wien ligger. Ja, jo, det håller jag med. Det vet jag. Mm. Och Wien, det är rätt svar och jag har skrivit fint. Alldeles rätt. Ja, och jag skrev fint. Det var det vi var ute efter också, rätt svar och vi fick fel svar. Jo. Nej, det var inte fel. Du lyssnade inte riktigt. Jo, jag lyssnade väldigt noga. Nej, och du sa Madrid. Nej. Jag är väldigt förvånad att du liksom behandlar mig på det sättet. Ja. Nej. Ja. Ja, det är rätt. Jag beklagar att du uppfattar det så. Och jag accepterar om vi... Eller vi gör om det, eller vi delar det här. Vet du vad vi kan göra? Pengarna för min del, det är inte så viktigt. Nej, det förstår jag. Det måste vara rätt. Vet du vad vi kan göra? Du kan gå in i kontrollrummet och så tittar du på programmet. Så kan du se hur det gick till när du svarade fel. Ja, men då är det kört. Då är det kört, ja. Ja, men jag accepterar inte. Jag accepterar inte helt och hållet. Det är faktiskt kört. Nej, jag accepterar inte. Välkomna tillbaka nästa gång. Får se om Alexej sitter kvar i buren då. Jag vet inte. Det är förskräckligt. Så kan det gå.